Välkommen tillbaka till kanalen. Vad väntar vi på? Vi väntar på en leverans. Mm. Det ska komma en spjälsäng till oss. Yes. Mm. Spännande va? Mm. Det är egentligen det första stora som vi har köpt hem. Mm. Vilken tid var det nu? Det var snart va? Mm, det är när som helst. Mm. Ska vi se om det knackar på dörren här snart? Mm. Men du, det knackar på dörren. Hörde du? Ska vi gå och se efter? Vi gör det. Tack för att öppna. Vilket sammanträffande. Har det kommit något? Tada! Ja, där, titta. Här är den. Vad kul! Ja, hur stort som helst. Ja, jag vill ju packa upp direkt. Mm. Det här är dessutom ett samarbete med Jolly Room. Så jag tycker ni ska gå in och titta på deras utbud. Och jag vill ju bädda fint direkt. Kan vi inte det? Det gör vi. Bra. Men med bädda säger du så menar du också montera? Att vi monterar den. Ja. Så du... Vi vet vad vi betyder va? Ja, precis. Det, vet det är jag. Du som gör det. Ja. Det kan inte vara för komplicerat, tänker jag. Tror vi det? Ja, vi har ju faktiskt en manual här. Mm. Och det är... riktiga män behöver ingen manual. Så, ta den. Så, jag var med i början. Ingen macho grej här. Det som känns för mig när den här, det är som att nu blir det här på riktigt. Alltså jag ser ju din mage. Mm. Jag känner henne sparka där inne. Och nu ska vi liksom, vi ska bygga ihop hennes lilla säng. Ja. Här ska vårt lilla bebis personliga och så va? Mm. Nej, men det känns faktiskt jättestort. Och gör det? Ja, och jag har inte haft en spjälsäng i mitt hem. Alltså jag tänker, mina döttrar de är ändå liksom 9 och snart 11. Mm. Så för mig så är det verkligen så här, jag blir helt varm. Hur känner du? Alltså jag tycker den här är så himla fin. Och sen, det känns bara helt surrealistiskt att vi närmar oss. Mm. Den här graviditeten har gått så sjukt snabbt. Mm. Så att jag liksom, det är nästan så att jag, men gud, stannar tiden lite. Jag hinner inte med. Mm. Även om jag ser såklart jättemycket fram emot augusti och tills det är dags. Men det här känns jättekul. Och att vi gör det tillsammans. Skulle du beskriva mig som händig? Det här var för lång tid. Pass på den. För lång tid och svarstid. Hjälp. Här bygger vi. Du hittade, vad bra. Yes. Och sen, man kan öppna åt det här hållet. Om man vill sortera. Men Andreas. Ja, men jag tänkte inte på det. Nu ska vi skriva upp barnsäng. Den har ju liksom, han öppnar den upp och ner så att, ja, ni fattar. Mm. Du har lite att plocka med sig. Jag gillar ju att pröva att göra saker på mitt egna sätt. Mm. Det kan vi säga. Vad fin du är när du står där. Tack. Jag känner mig som en riktig så här father to be. Mm. Det är nästan så jag rakar om skägget och bara har kvar mustaschen så här. Som så, på 80-talet. Ja, då är Magnum. Det är fortfarande en bra serie. tittade du på Magnum, Jenny? Nej, det gjorde jag inte. Magnum P.I. Magnum var det han som hade den svarta bilen. Jag kommer ihåg mustaschen och han alltid kunde ha varje skjorta. Mm. Och hamna i knipa varenda gång. Mm. Men, nej, men det jag ville få sagt egentligen var väl att jag tycker om att känna mig som en pappa. Nu är jag ju pappa sen tidigare. Mm. Och du är ju mamma sen tidigare. Men på något vis blir det som att man får bli pappa på nytt. En på nytt född pappa. Du och jag har inte gjort det tillsammans någon gång. Nej, och det i sig är också hur fint som helst. Mm. Så att längtar ju att träffa henne. Partslist. Mm-hmm. Steg 1, då ska vi skriva upp ribbotten med gablarna. Mm. Och då ska vi ha två, ja just det, det ska vara en KX4, AX4. Okej. Okay. Jag kanske ska skriva upp den här lådan som ska vara under. Lådan, jag gör det. Mm. Eller vadå, en låda under? Mm. Där kan hon ha sina, ja titta, jag hade missat det. En låda under. Kan ju vara... Vi behöver ju förvaring. Vi är ju liksom... Hur många är vi? Jag tappar räkningen hela tiden. 7, 8, 11, 12. Fotbollslag. Vi blir 7. Vi blir ett fotbollslag.
FC. Så är det något vi behöver, så är det utrymme. Så. Nu är alltså inte barnet som ska ligga i lådan. Nej, men om det blir fler. Ja, då får den ligga i lådan. Precis. Nej, men hon kan lägga snuset där och grejer. Hon kanske... Finna snuttefilt här. Ja. Där är insidan i alla fall. Här är insidan. Jag älskar ju att man kan höja och sänka i flera lägen. Jag har faktiskt haft en spjälsäng en gång i tiden där det bara fanns två lägen. Det var så här jättelångt ner eller jättehögt upp. Man vill ha det där mellanläget också. Mm. Men det finns det på den här. Sängen att sätta ihop. Alltså det är inte någon raketforskning för en snickare som mig. Vad säger du? Får jag upp och ner på den här? Det här måste ju vara uppåt, tänker jag. Eller? Det låter som att jag är lite dålig i magen. När jag går. Ja, jag hör det. Så att inte någon på YouTube tänker att, men gud, vad har han ätit? Kan jag meddela att du äter ostmackor? Ska en kartong låta så här? Det är så här man tror att det låter när man är ute och joggar med hörlurar. Eller, man vet inte om att det låter så här när man är ute och joggar med hörlurar. Varje steg man tar kommer en fis, menar du? Ja, det är som så. Oh, nej, men sätter vi igång. Det här kan inte vara så komplicerat. Undrar om de har mer verktyg i... Det ser lite våldsamt ut, men det är inga problem. Vill du lyfta från stolen där? Mm. Så lägger jag den här på. Så, bakom varje framgångsrik man så gör en kvinna precis allting. Hon är så händig, Jenny. Mm-hmm. Kolla här. Kolla vad hon kan. Det här är ju tjej. Världens enkla. Nej, men du glömde ju. Du glömde ju den här grejen du brukar göra på festen. Kolla, så. Så, och så. Så. Jag fattar inte. Jag fattar inte. Jag brukar ju säga att du är mannen i det här förhållandet. Jag brukar ju säga det. Mm. Jag är beredd att hålla med. Ja. Jag är bra på mycket, men inte allt. Sen tänker jag även att det är så typiskt en macho-grej, eller en macho-grej, en manlig grej, att vi förväntas kunna mecka och skruva. Jag är en ganska... Den ska vi inte ha nu. Maskulin man. Nej, men det vet jag. Kan jag få skruvarna? Men jag är ganska bra på det här med data. Du är så duktig med data, Andreas. Du är jätteduktig. Kan jag film och lägga ut på internet och... Sådär. Vet du vad, Andreas? Mm. Du är grym på så jäkla mycket och det vet jag att ni där ute också vet. Äsch. Det är många som skickar till mig så bara, men gud, han kan allting, din karl. Alltså, grejen är så här att jag kan ganska mycket balla grejer. Eller lite ovanliga grejer. Alltså, jag kan ju... Ja, ni får ett axplock här. Men, de här grejerna är ju kanske inte alltid någonting som är så användbart i alla situationer, typ i vardagen. Men kan vara ett väldigt kul inslag till i vardagen. Jag älskar ju. Jag vill ha lite medhåll här. Ja, men... Allt jag menar igen nu, det är att de som är med här, det är så här, jag står och bygger upp mig själv här lite grann och nu bara... Jo, alltså du är grym på asmycket, typ blåsa eld, cykla på enhjuling. Vad är det? Jag älskar att du kan spela musik.
Musiken är ändå någonting som jag har både nytta och nöje av. Eller vi har också, vi spelar mycket tillsammans. Ja, men alltså, det är ofta som du tar fram gitarren och så sitter vi och du spelar och vi sjunger tillsammans och bara så här med tända ljus och har det jättemysigt. Så, då är det madrass och bäddning som gäller. Mm, men du, vi gör så att vi fixar det och sen så visar vi er hur det blev. Knäpper du med fingrarna? Alltså, hur fint? Jag vet. Tänk att hon ska ligga här. Titta. Här får hon ligga. Hörde du det där inne? Kanske kan liksom lägga magen lite i sängen, tänker jag. Bädda ner den så att hon liksom känner igen sängen när hon kommer ut. Att hon säger, vänta nu, det här är bekant. Kanske lite overdue. Jag kanske kan krypa ner här lite då så hon får känna. Nej, ingen bra idé. Ingen bra idé. Men... ska vi inte röja upp lite här så vi får se det färdiga resultatet? Vi gör det. Ja. Gud vad det här blev bra, Jenny. Ska vi åka och hämta lite barn nu? Så fint. Ja, det gör vi. Vi gör det. Det ska bli spännande att se vad de tycker. Tja, grabbar! Hej, bebben! Vem ska sova här, William? Jag! Ska du det? Skojar du med mig? Nej! Bebben! Här ska bebben sova. Hej, bebben! I augusti, i sommar. Där är skå. Ja, där kan bebben... Bebens. Fäderna, hörni. Vad mår bebens? Nu ligger en sån där orolig. Där blir så lite ruskottfängelse. Här är bebens kläder. Precis, där får vi ligga. Vi får tvätta bebens kläder ordentligt. Titta här på lakanet. Vad är det? Dinosaurie. Nej, elefant och en giraff. Ja, visst är de fina? Ja. Håller den här? Nej, det gör den inte. Vem håller den för då, mamma? Den håller bara för bebben. Jag ska öppna den här. Så! Det var allt för nu. Mm. Men det kommer mer. Precis. Håll utkik efter nästa gravidblogg. Då ska det mer saker på plats. Det här är ju första saken. Det kommer mera. Och hur det går, det får ni se då. Det är lång tid kvar.